morgon på er. Det är lördag morgon och jag och Simon har påbörjat vårt hemmaveckoslut. Vi ska baka lite bulla, fixa lite på gården, kanske pyssla någonting, filma lite video till vår YouTube-kanal och mysa. Yeah! Solen kommer visa sig igen. Ska vi ta en ute då? Ska fixa lite grejer. Passa på att vara ute. Solen skiner. Eller jag hittar den bästa smörgåsen. Den får du ta. Den är min första. Hur far det? Fixtricks. Fixtricks. Ska vi få lite utebelysning här? Vi har en utelampa. Den ska väl ta med fan slå lyset den i alla fall. Nu byter vi lampa. Nu är vi färdigt på till och med. Jag vill inte trycka på knappen. Det gör jag hela tiden. Okej, det är nytt här. Lite vad nu. In i källaren med mig, det är här jag bor egentligen. Allt annat är kuliss. Det är bra här. Det har hållit plus 5 grader i alla fall ner i källaren. Ni gör ingen nöd till mig. Ses på våren då. Går vi inte på våren då. I slutet på november. Det finns inga bilar på Brännskär, men bildäcken förvarar vi här. Alltid går det ju inte kanske riktigt som planerat. Nu är det ju alltså då november. Och jag hade planerat att ta upp dem här i september. Men det där, det går väl att göra nu också. De här är så här halvuppätna för att fåren har hoppat upp och ätit upp dem. Så det är bra att någon i alla fall har haft en glädje av de här. Simon kom med en strålande idé här att kanske vi nästa år odlar lite mindre. Alltså mängd. Fast nu är de här ju ganska små också, det kan man ju inte säga någonting emot. Nu är det dags för korv. Det var allt för idag.
Kiva pyssyä, vi ses nästa gång. Hejdå!